Det bästa med att bo här i Smålandsstena, det är att vi har en väldigt fin natur runt omkring. Här är ju nära till golfbanor, här är nära till skidåkning med Isaberg. Och sen har jag ju jakten som fritidsintresse. Gå ut en dag när solen skiner och fåglarna kvittrar och du får göra det du älskar ihop med kollegor och vänner. EAB är ett väldigt aktivt företag och skapar väldigt goda förutsättningar för att få vara en aktiv individ. Vi har en väldigt fin idrottshall som vi får ta del av och spela innebandy i. Och ett väldigt fint gym som vi får nyttja precis så mycket vi vill. Dennis Jansson heter jag, jobbar som svetsare på EAB och har gjort snart i 11 år. EAB är ett väldigt aktivt företag inom sport bland annat. De supportar ju väldigt mycket lokala föreningar här. Bland annat ishockey i Islöv, GSK Hockey är ju ett av dem. Där jag ofta tar med mina barn, vilket de tycker är roligt att följa med på och se. Jag heter Malin Kandell och jag jobbar som affärsområdeschef på stålbyggnadsavdelningen här på EAB. På fritiden är jag också ledare, bland annat i min dotters fotbollslag. Det som har varit fantastiskt på EAB med att ändå kunna ha en bra karriär med mycket ansvar är att man också har kunnat kombinera det med sin familj. Det har alltid funnits möjlighet att utvecklas och förverkliga sina idéer och göra en resa i karriären.